Erik Videgård bekräftar relationen med TV4-kollegan, som många misstänkt. Erik Videgård bekräftar den fina relationen med Jenny Alvesjö. Deras dynamik är inte bara otrolig i TV-rutan. Nyhetsmorgon är omåtligt populärt, vilket såklart mycket har att göra med programmets underbara profiler, som Erik Videgård, 63. Han har varit med till och från ända sedan start och har sedan rätt många år tillbaka ett stående matlagningssegment i programmet. Här får vi se honom svänga ihop mat med en oerhört säker hand, och allra oftast har han Jenny Alvesjö, 49, vid sin sida. Erik Videgård bekräftar fina relation med kollegan. Eriks och Jennys fina kemi går inte att det miste på. Den lyser ju igenom TV-rutan. Och när Svensk Dam frågar vem Erik egentligen är närmast av programledarna tvekar han inte. Nej, tvärtom bekräftar han det många misstänkt. Det är ju Jenny Alvesjö. Det är det. Jag och Jenny gör ju stort sett varje söndag Nyhetsmorgon ihop. Men sen är jag ju god vän med de andra också. Erik och Jenny umgås även utanför TV-rutan. För några år sedan hade de till exempel en uppskattad podcast ihop, Matresan, som ledde till många resor ihop. Det var en väldigt genomarbetad podd. Vi var i New York, vi åkte runt och gjorde den väldigt seriöst. Men vi har inte riktigt haft den tiden som det sett ut nu. I somras fick i alla fall både Jenny och Erik lite efterlängtad ledighet. Och en del av den tillbringade de ihop på resande fot. Erik Videgårds utlandsresa med Jenny Alvesjö. Om man inte hängt med hur nära Erik och Jenny är hickade man nog till av dessa bilder som vännerna publicerade i somras. Men med tanke på hur bra profilerna kommer överens är det inga konstigheter. Det var en spontan, men självklar, resa. Jenny hade semester och var där nere. Jag fick en helg fri med ett kort varsel, då tänkte jag att det var trevligt. Jag har bott i Palma 10 år så jag känner stan rätt bra. Jag tänkte att om jag har 3 dagar att åka iväg på så blev det där. Åka någonstans där man inte behöver utforska stan i en vecka först. På resan åt de gott och umgicks med Jennys sambo Anders. Underbart!